Välkomna till geovloggen. Nu är vi på väg till Ryssland. Nej, så är det inte. Vi är på väg till Finland. Vi ska ta en färja över där från Stockholm till Helsingfors. Men innan vi kommer till färjan så ska vi logga lite cacher på vägen upp. Och nu har vi stannat till vid en challenge som vi ska ta och leta reda på. Sen tänker jag så här att ni prenumererar på kanalen så ni inte missar vår resa i Helsingfors. För den kommer i nästa video nämligen. Nu får ni liksom följa med oss till färjan bara. Vi är snart framme här vid challenge-cachen. Och för att klara den här så ska man logga en multi på alla dagar på året. Och den klarar inte vi. Vi har många dagar kvar. Har du hittat den? Jag har en penna. Vi har så här många dagar kvar. Som ni ser, det är ganska många dagar. Men det har ju kommit en hel del multis utanför Norrköping. Så att jag tänker att några av de här luckorna ska vi säkert kunna fylla under året som kommer. Bra där. Nu ska vi se. Nu ska vi till nästa som ligger 161 meter härifrån. Sen ska man logga en myst varje dag på året. Och det vet jag att vi klarar. För det var ju ni med och gjorde en gång. Vi har ju en video på det. Vi loggar en myst i Katrineholm. Och hjälp, vi kom rakt in i ett kärr. Som tur var är det inte mycket vatten. Och det lilla vattnet som är har det frysit. Det är besvärligt terräng att gå i. Nu tror jag att vi är framme. Här borde den vara någonstans. Ser du? Här! Jag har den! Ja! Ifylld och klar. Oj, här har många varit. Den återställd. Och vi beger oss mot nästa. Som jag inte tror är så långt ifrån. De ligger som en fyrkant här i skogen. De här challenge-cacherna, 4 stycken. Jag ska kolla vad nästa cache är. 180 meter bort. Man ska ha loggat antingen en traditionell, en multi eller en myst varje dag. Och vi är klara med både traditionella kalendern och mystkalendern. Så det här klarar vi ju. Jag bara fortsätter rakt fram. Nu är snart framme vid nästa. Det är 20 meter kvar. Vart kan den vara? Ser du den? Ser du där? De tar den. Har du penna? Nej. Då har vi bara en kvar på den här rundan. Inledningsvis så sa jag att vi skulle till Ryssland. Och det var ju nästan sant. I Helsingfors så finns slutet på en multi som börjar i Ryssland. Och loggar man den då så får man liksom en cache i Ryssland. Vet du om man får en souvenir för det här landet? Det är ju schysst. Men mer om det är i nästa video, så glöm inte att prenumerera nu så du inte missar det äventyret. Tanken är att vi ska ta tunnelbanan genom hela Helsingfors för att ta oss dit. Så vi får se hur det går. Så där, det var 3 av 4. Då ska vi ta oss mot sista challenge som är här i den här skogen. Och det är att man ska logga en traditionell cache på alla dagar. Den klarar jag också! Woo! Klarar du den? Klarar du de här challengerna som vi har loggat här? Mystkalendern, multikalendern och traditionella kalendern. Skriv gärna en kommentar om det. Skicka en länk till en profilsida på ProGC så kan jag ta en titt. Jag har bra riktning, vi ska häråt. ...20 meter kvar. Vart kan den vara? Aj! Fick en gren i ögat. Vart är cachen? Jag har 4 meter kvar. Har du? Hon har den här borta. Titta. Men det är passande att leta cacher i granar så här nu. I juletider.
Ja, det var väldigt fullt på loggremsan. Det är väldigt många som har kommit hit. Det är populärt med challenge-cacher. Snyggt då. Den här hade svårighet 4 och terräng 3. Så där, då var vi klara i den här lilla skogen och ska ta oss tillbaka till bilen och åka vidare mot nästa cache. Jag tror, om jag minns rätt, så var det en traditionell med en DT som vi behövde. Och förresten så var ju det här 4 mystar som hade en DT som vi behövde i DT-matrisen. För det jagar vi också. Vi ska ha 25 stycken av varje DT. Det är långt kvar innan vi är klara med den. Oj, oj, oj. Nej, nu åker vi vidare. Nu så då har vi stannat till här vid en traditionell. Det är en T4. Det ska vara här inne någonstans. Frågan är, ska vi ha det här spöt? Eller ska vi ha här spöt? Eller behöver vi stegen? Ja, det återstår att se. Men vi börjar väl med det här, får vi se. Det här får duga till en början. Så får vi väl använda de andra om det skulle behövas. Hon har redan sett den. Och frågan är ju då, hur högt upp sitter den? Når jag med det här spöet? Är den där lådan där uppe? Ja, det hänger en svart liten. Oj, en svart låda där uppe. Det ser ut att vara taggad. Jag ser inte riktigt hur den hänger faktiskt. Nej, den hänger väl runt den där grenen. Där uppe på en gren så ligger en svart låda. Vårat spör räckte inte till, så jag får hämta stegen. Då får jag helt enkelt klättra upp på den och sen hålla i fiskespöet. Det här blir jättespännande. Jag är igång där. Fiskespö och stege. Det kommer man långt med. Så där, då var det nere. Snyggt jobbat. Det var en lite mikroskopisk ammo-can. Jättesöt. Jag skriver in oss i den här och sen så ska vi hissa upp den igen och åka vidare mot en till cache som vi behöver. Men sen är det dags att åka till färjan. Så där då var vi inskrivna. Så åker vi vidare till nästa. Nu ska vi ta 2 cacher till i det här området innan det är dags att bege sig till Värtahamnen och gå på färjan. Och kanske på väg till nu har en DT som vi behöver. Så jag hoppas att vi hittar den. Det är den har svårighet 2,5 och terräng 3,5. Är det så att det är fiske? Karis tittar upp i trädet och ser något. Har du något? Ja! Kolla! Yes, du hittade den. Så jäkla bra! Snyggt, för vi behövde den. Det var en cache, en myst som handlar om fåglar. Då ska vi ta och gå in i den här skogen som är där. Och där ska vi gå bort till en cache som blir den sista för idag. Det är en smål, en traditionell. Och den behöver vi för att den har... Varför behövde vi den? Ja just det, vi behövde den för den här collection som heter Origami. Man ska leta efter en smål med favoritpoäng mer än 4. Så vi ger oss dit och ser om vi kan hitta den helt enkelt. 140 meter kvar. Nu borde vi vara framme, va? Jag har 20 meter i den riktningen. Det var inte riktigt framme än. Lite till. Men vi ska inte ner till den här korsningen. Då har vi kommit för långt. Så det borde vara här någonstans. Universiteten ser ju bra ut. Hittar inget där. Ja, då har jag en till sten här. Jag har lite... Aj. Åt det här hållet. Kan det vara något i det här hålet här? Det ser väldigt, väldigt märkligt ut. Kolla, aha! Vi hittade den och då fick vi den här till origamisamlingen. Den var ju snygg alltså. Hur går det för er i origamisamlingen? Har ni fått ihop någonting? Skriv en kommentar om det. Och glöm inte prenumerera och gilla inlägget. Och dela vart du vill. Så du inte glömmer nu resan. För nu drar vi till Värtahamnen och drar till Finland. Missa inte den resan. Hej då mig, nu har jag återstått cachen. Vi hörs!